När affären inte har öppet längre eller om varorna har blivit för dyra, ja, då är det bra att kunna laga och tillverka saker och ting på egen hand. När det gäller att välja slöjdämne, alltså i det här fallet då trä för träslöjd, så ska man tänka på det att trä är ett levande material och det förändras med fuktigheten i luften. Så för finsnickerier så är det därför viktigt att man låter träet torka så att det har samma fuktighet som omgivande miljön. Olika träslag de har också olika egenskaper och passar därför bra till olika saker. Så för konstruktioner som hus och stängsel så använder man oftast gran och ibland furu. Medan de flesta lövträd är hårdare än barrträd. Därför så är de bättre till möbelsnickerier och liknande. Så en bordsskiva av ek, den får inte lika lätt skador som en skiva utav furu. Så när man ska välja träslag så kan det vara bra att känna till att trästammens tvärsnittsyta, den kännetecknas av årsringarna. Och i mitten, i centrum, så finns märgen. Och den består av döda celler i de äldre delarna av stammen. Och det har bara en levande funktion i de unga träden och i de yttersta grenverken. Där märgen ser till att grenarna blir längre. Utanför själva centrum så är ett parti då med mörkare årsringar. Det kallas för kärnved. Och det är tätvuxna celler med hårdare och starkare uppbyggnad. Och sen utanför kärnveden så finns då en ljusare, lösare del i ytterkanten som kallas för ytved eller splint. Och ytterbarkens uppgift är att skydda stammen emot yttre påverkan. Och tittar man på årsringarna närmare så ser man att de består av en mörkare och en ljusare del. Den ljusare delen, den bildas på vår och försommar då näringstillförseln är som störst och det kallas för vårved. Cellerna de växer snabbt i omfång men de får tunna väggar och veden blir lös. Och på hösten så bildas den mörkare ringen som kallas för höstved. Den är mer tätvuxen och har hårdare ved på grund av att den växer långsammare. Och strax innanför ytterbarken så finns savbarken eller basten. Och dess uppgift är att leda näring från kronan och neråt i stammen. Och den här näringen den ska även kunna komma in i stammen. Och det möjliggörs genom speciella kanaler som heter märgstrålar. Och mellan savbark och ytved så ligger ett tunt skikt som kallas cambium. Och det är här som de nya cellerna skapas då genom celldelning. Rundträ, det vill säga okluvet trä eller kluvet trä, men som inte är uppsågat, det bör man torka. Man kan börja bearbeta det medan det är färskt, men innan man gör det helt klart så bör det torka kanske i omgångar. Så har man hittat en fin bit björk eller en eller annat träslag som man har tänkt att slöjda med i framtiden, så visst, man kan börja med det medan det är färskt. Men man vill nog gärna avsluta slöjdprojektet när det har blivit torrt. För annars så kan träet bli lite mörkt. Men man kan alltid grovtälja först och sen låta det torka för att sen fintälja på slutet. Det är framförallt våt björk som blir gulnad när man har tält den och när den torkar då. Men torr björk, när man täljer den så är träet vitt under. En nackdel med att tälja i vått trä, det är att det är lite luddigt när man täljer det. Så det är svårt att få det helt slätt. Fibrerna reser sig gärna när man täljer det. Börjar man slöjda i torrt trä så behöver man inte ta en paus och låta biten torka innan man fintäljer och gör de sista delarna där. Så när man ska
torka slöjdämnet. Så först så avlägsnar man all bark. Man avbarkar träet då. Och sen så låter man träet ligga inne och torka i några timmar beroende på hur blött det är. Och sen kan man då försegla ändträt med lim. Och cirka 1-2 cm upp efter stammen. Och på så sätt så kan man torka de flesta träslag inomhus utan att de spricker. Ändträt, det torkar mycket snabbare än övrig trä. Och målet med torkningen är att hela träbiten ska torka lika snabbt för att minimera risken för sprickor. De uppkommer när olika delar av samma träbit torkar olika snabbt. Och det gör att träfibrerna krymper olika mycket, vilket drar isär träet. Och då spricker det helt enkelt. Nästa gång vi ser de här träbitarna så är det när jag kommer att klyva och såga ur slöjdämnen ur de här. Då har jag tänkt att göra en smörkniv och kanske någon sked. Och fram till dess så får du ha det så bra. Hej!